gick ju bort. I kvällen han gick ut, han kom aldrig mer tillbaka. Han blev tagen av Gud. Och jag minns det som igår, det var ju skallgångskedja. Och det dagen då det kom, då alla slutade att leta. Man som klev fram och pekade ut vart han låg, men hittade ingenting. Polisen avbröt sitt sökande. Jag var på jobbet och de sa de hade hittat dig. Jag trodde inte på det, nej, fast jag intalade mig. Fattar inte hur du hamnade där, för du hatade ju vatten, vilka fler var där. Så många frågor utan svar, utredningen lades ner. Efter många om och med så var det dags för himmelen. Alla barndomskamrater samlade på en plats, kyrkans klocka ringer. Jag tror att det är dags, ta farväl av vår älskade vän. Jag tror att vi ses snart, snart i himmelen.